men hej och välkomna till vart är jag nu tror? Jo, jag är i Bangkok, Thailand och jag är på ett ställe väldigt väldigt gammalt torn som inte är klart. Ghost Towers. Och eller Unique Saturn Unique Towers här i Bangkok. Som aldrig riktigt blev klart det här tornet. För den finansiella krisen på 90-talet slog ut arbetet och har aldrig kommit igång igen. Men man kan tyvärr inte gå upp i det. Jag ska se om jag kan komma lite närmare. Den är, ja, det är här precis på mitt huvud där. Ja. Men i alla fall, vad ska jag göra i denna videon? Jag ska se Bangkok. Jag har varit här förut så jag ska väl, ja, jag vet inte vad jag ska göra. Äta. Vi ska få se, ja, äta ska jag göra. Så ska jag väl åka runt lite och se vad som händer här i Bangkok. Tills jag i nästa video är någon annanstans tror jag. Så häng med en dag i Bangkok. En oplanerad dag i Bangkok helt enkelt. Men vi börjar. The Ghost Tower i Bangkok. Tada! Nu förflyttar mig till en annan sida av The Ghost Tower. Det var en som försökte komma in där, men ja. Inte jag. Jag är en laglig medborgare. Även i Thailand, så ja. Det var The Ghost Tower egentligen. Väldigt roligt att ha sett den då. Eller där. Det skulle vara intressant att gå in i det, men jag tror inte det är. Det fanns så stilla i typ 30 år. Det är nog ganska fallfärdigt där inne tror jag. Det är nog där, det är för säkerhetsskäl man inte ska gå in där. Och det är bra, det är bra. Det är många, det är ju en sorglig historia. De hittade ju en svensk i det här tornet för kanske 5, 6, 7 år sedan tror jag. Som de hittade hängd. De tror att det var självmord, men vem vet. Och lokalbefolkningen tror jag att varför det heter Ghost Tower är ju för lokalbefolkningen tror att det är hemsökt den här byggnaden. Ja, det är lite information, så mycket information om en plats eller en sevärdighet har de nog aldrig fått på den här kanalen. Så ja, men vi fortsätter väl dagen i Bangkok helt enkelt, så får vi se vart vi hamnar härnäst. Så häng med till, ja, häng med bara. Ja, då har vi tagit oss någon annanstans i Bangkok. Ja, vi får se vart vi har hamnat, vad vi ska göra härnäst. Jag tror jag ska gå och leta efter lite mat kanske. Så vi får se vad vi hittar för något gott. Kanske något, ja, något thailändskt. Vem vet? Men nu är jag ju i, jag tror jag är typ i downtown, känns så. Väldigt mycket shoppingcenter och sånt här. Så ja, vi får se vad vi gör. Mat är nästa på schemat. Thank you.
Det ser ut som det kommer bli lite svensk på menyn idag, på min matmeny. Så jag är på IKEA i Bangkok. Och jag är inte här för att köpa möbler, jag är här för att äta. Så ska se vad vi har för något att vänta oss i restaurangen. Så häng med till IKEA i Bangkok. Så ja, ser ut som i IKEA i Sverige. Med lite andra bokstäver och lite andra priser och så. Så ja, vi kör IKEA helt enkelt. Mat på IKEA i Bangkok. Så där har hamnat på IKEA då, och jag har köpt påskdryck. Jo, dryck, påskmust står det. Swedish Style Festive. Det är väl påsk nu, va? Eller? Är det påsk nu, tror jag. 23 mars är det idag. Sen har jag köpt en köttbullar och broccoli. Inga ärtor som det brukar vara i Sverige. Och en cheesecake. Ska vi se om det smakar svenskt? Oj, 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 oj. Skål på det. Vi ses. Sugen på att köpa Estrella chips. Oj, det var Nej, det blir inget med det idag. Men oj, jag ska Estrella chips, du vet. Sour cream and onion. Svenska chips, det finns inget annat bättre chipsväg, snacksväg, svenska chips. Inte jättenyttigt, men gott som bara den. Men ja, vi fortsätter väl vår dag i Bangkok. Det här var väl inte så mycket Thailand kanske, men det blir som det blir ibland. Gött med svensk mat ibland, eller då? Så ja, vi drar vidare på vårt äventyr. På någon så här, någon marknad här i under bron här. Så ja, vi fortsätter vår lilla vandring genom Bangkok. Eller vår lilla dag i Bangkok. Så ja, vi ser vart det slutar någonstans. Men vi vet inte, ja, riktigt vart det är. Någonstans. Varmt och gött där i alla fall. Mm.
Nå så skal vi teste ostreke. Går det ut, eller? Ja. Ja. Ja, det smakker det. Du ser jeg dreka. Ja, det var vel, ja. 20 baht. Vet du inte vad det är? Inte så mycket eller vad? Ja. Vi fortsätter. Thank you. Ja. Det kostar 30 baht. Ska vi ha nå? Ja. Ja. Nå ljus av något slag. Ja. Då är jag då vid BK där borta. Men varför ska man äta på Burger King när man har en hel matmarknad? Ja, det kan man ju undra. Så, då har vi hamnat på ett shoppingmall igen. Ett annat shoppingmall då. Vi ska se vad vi kan göra här då. Vi får se vad man kan göra. Ja, vi får se. Man kanske kan gå på... Man kanske kan gå på bio. Bio! Kanske man kan gå på. Ska vi gå på bio? Ja, det gör vi, va? Om det går en bra film så kör vi bio. Jag upplever verkligen Bangkok i denna video, skulle jag säga. Eller vad tycker ni? En härlig skräckfilm. Så vi avslutar dagen med den första singan i Thailand på många, många år. Så ja, tack för att ni följt med den här lilla vloggen. Ja, det var väl en liten, ja, vet inte. Ja, det var väl, ja, vet inte. Så nu ska vi käka lite mat. Och imorgon, alltså i nästa vlogg, ska jag visa er hur man enklast tar sig till ön Koh Chang. Kanske inte billigast, men enklast och smidigast. Så häng med på den vloggen till Koh Chang. Så glöm inte att kommentera och likea. Och så... Ja. Ha det bra. Och skål. Psst.